Hej på er, hur är läget? Hoppas ni har det bra. Vilken härlig dag. Hemma hos sångkristoffer säger vilken härlig dag. Wow. Faktiskt, det är sol och allt det. Åh, det var 1921. Oj, jävlar, har de paintball här inne? Normalt, ja, ibland. De har väl lite olika emellanåt. Ja, nu står vi ju paintball, stort som fan. Coolt. I did not know. Anna, jävla gist. Men för mig... För mig just nu, va, så... Det var någon konsert där, va? De har fortfarande pastellar uppe efter män. Jag tror att det inte är någon paintball där inne just nu, va? Jag har ingen aning faktiskt. Men ja, skjutning var paintball, det stämmer. Ja. Bra notera. Snabba på att ställa om. Ja, jo. Jaha, hörni, vi flyger idag. You never know, as we used to say. You never know. Vi är polisflyg idag. Vi åker en superfin XC60. Vi har vår lilla helikopter nere på Arlanda. Jag tror att vi är på väg för att tanka. Sånt är alltid bra att ha. Perfekt. Ska du ha något inifrån eller? Ja, ett stycke cola med K. Cola med K. Det, va? Nej, hallå. Va? Det ska du inte alls ha. Behöver du ta pissprov på dig eller? Jag tog den lilla tiden när du fattade det, vet jag. Tog den en sekund. Absolut, absolut. Ja, man klirrar det, va. Jag går här bakom här i gränderna. Ja, typ. Naturligtvis inte, man. Naturligtvis inte. Det skulle vara fasansfullt om jag hade konsumerat sånt i nervis. Ja, verkligen. Ja, just det, det var ju coola med C. Det glömmer jag alltid bort. Ja, lätt att blanda ihop. Coola med K. Jag tycker om de här som är inlindade i papper, va? Vad heter de? Ja. Bergs original. Oj, nu får jag djur i det här. Nej, just det. Det där kom vi på. Eller ni som kollade förra gången också, ni såg att jag gör sådär hela jävla tiden istället för... Vad heter den då? Heter den... Ja, det gjorde den. Att jag gör så istället för att göra rätt. Så att det blir alltid så stelt, för det står att jag skriver... Då har de det? Nej. Ja, titta. Kolla med K. Vad som fan? Jag bara, ja, kom inte hit då. Men man vet ju aldrig med dig. Tjockis. Nej, jag är inte tjock. Bara tjock benstumme. Bara rund i kanterna. Ja, bara lite större benstumme än alla andra. God kväll, Kakan. Hur är läget? Här, kolla, här var jag för tjock. Jag kommer inte ens igenom där. Det är... Får börja dricka Zero istället. Mm.
Då flaxat vi typ vårens finaste dag när vi ska flyga. Vad sa du? Flaxat vi har vårens finaste dag när vi ska flyga. Jo, jag tycker att det har goda potential, ja. Ja, god potential. Här kan vi stå, ja. Åh, nu jävlar. Jag tänkte att han skulle gå över vägen där. Jag ska säga till honom på skarpen. Jo, det är jättebra. Det är fan söndag. Ja, det skulle jag gjort, ja. Det är måndag morgon. Batonslag på sidospegeln. Nej, men så det har jag alltid velat göra. Du vet, alltså, när man ser klipp på folk som åker upp till dem och smäller upp dörren på dem. Ja. Det vill jag göra. Bodok. Jätteeffektivt, ju. Ja. Ja. Är det bara att man är beredd på att det kommer, dörren vill komma stängas tillbaka? Så att du liksom är beredd på den kraften också? Ja, just det. Det är rätt. Så att du inte bara haha och sen bang får du den tillbaka. Så kläms man. Att man är liksom beredd med motståndet som kommer. Ja, man får hålla armar och ben väl inne. Ja. Det är jävligt komplicerat att se en bil där det här. Det är väl halvmysigt sätt att dö på? Ja. Om du ska dö av det, då har du uppenbarligen haft huvudet eller någonting utanför. Men jag tänker på nej, men vadå? Om du... Ja, okej. Okay. Fingrar. Men om du klämmer liksom hela kroppen, får någon inre blödning eller något borta på 20 ja, mil? Jo. Puff. Ja, men inre blödning har ingen dött. Ja, det... I beg to differ. Det är väl ändå på insidan du vill ha blodet, tänker jag. Eller? Ja, fast inte fritt i magen direkt. Det är ju halvjobbigt. Ja, vänta. Jag har alltid varit för det här med frigående och sånt, så frigående blod i magen känns ju bara mer liksom etiskt och moraliskt liksom. Känns rätt bara. Ja. En liten S i rockarmen, jag tänker frihamnen, va? Är det lite S i rockarmen? Ja, det brukar ju oftast komma hem någonting, så att säga. Jaha. Ja, du tänker att innan man kommer fram så får man någonting. Ja, precis. Ja. Precis. Så brukar det ju faktiskt vara. Ja, han... Ja. Otroligt oklart rödljus. Ja, men jag tänker att vi åker ner den vänstra grön. Men vad fan leder den högra till det? Det är en bra fråga. Det skulle ju i sådana fall vara för filen höger om oss. Men de ja, har ju ett eget band, ja. Och den vänstra, det är ju ingen vänster, det är inte dubbla fil. Ja, det är en bra fråga här sen. Den vänstra måste ju vara, tror du inte att den är för den där nedfarten? Jo, det kan ju vara, men det är ju bara en fil. Och då innebär att om jag ska åka rakt fram, då ska jag stanna, medan om jag ska åka rakt fram, eller va? Det var ju bara en fil att stå på, liksom. Jo, men inte om man står på påfarten. Order City, 319020 samt 319270, prio 1, brand i byggnad, Sordensväg 1735 uppe i Humlegården, två varningsvilla som brinner just nu. Kan finnas misstanke att det finns personer kvar i byggnaden. Ni har ledningsplats på Untra vägen 1735. Kom. Hej då. Hör då den lilla lastbil. Kom igen då. Det är också sjukt. Den här modellen som kör förbi nu. Hur jävla gigantisk är inte den? Den är nästan lika stor som alltså lastbilen. Jag får 7270 också med på det. America! Fuck you! Yeah. Ja, verkligen. Jag tar det som ett ja. Då har ni rafsvärtighet i samverkan. Klockan. Jag tog en tystnad som ett ja. Ja, förstås. Det är nog. Så det.
Jag hade tagit tvisten som att yes, han är rådöd. Vi pickar ja. Bilar och kontrollerar honom. Det är det. Det är min spontana tanke, eller vad? Ja, exakt. Och vad fan händer nu? Vadå? Kör vi en äppa helt enkelt till adressen då, tills vi har lyckats få någon kontakt. Något ytterst spännande här, OBS kraschade lite. Men lita på att P0 har satt videot ut. Ja, exakt. Men jag kanske, jag ser det här väldigt ja. Jag tror att de tog 30 till 3-0 under bit 1. Det tycker jag väl ser det. Vi lyssnar, kom. Men ni tycker även se bär, så ni kan börja. Ja, vi tänkte fråga om insats på eller sätt att kontakta med det här. Står kör insats 52. Har du fattat att det står inte för oss, men insats 52, vad hade du berättat på? Jag tänkte också informera att det var insats 52 ni hade samverkan, jag såg inte vad det här. Men då har vi båda på samma sida, tack för det. Varsågod. Jag har uppgått på 30 i insats 52. Välkommen, 1920 här. Jag vet inte om ni fick informationen, men för information då så lättast om ni kommer från... Vänta. Tulegatan och sen tar nedfarten, påfarten till E20 därifrån med 1624. Har en man här som stannade för att han körde lite underligt. Ingenting direkt olagligt, men vi dubbelkolla. Och väl när jag fattar med honom så vill han att... vill han ha tag på sin bror och han sitter i telefonen med vad jag misstänker hans bror. Så han kommer hit och prata med mig. Så därför vill jag ha er här också. Kan? Ja, men det är för att vi är på väg och börjar landa inom några minuter. Kom. Jag vill tacka för det, så kom. Vilken riktning var det i, sa de? Norrgående, ja. Jag tänkte att vi skulle komma motsatt riktning ner på motorvägen. Jag förstår inte riktigt. Fan, norrgående inte... var det väl, E20? Ja.
Men vad sa ju Thule? Thulegatan inte. Thulegatan. Ah, men norrgående, det är ju på den här riktsidan. Ja, exakt. Ja, eller det är inte, ja, det är inte alls. Men kan den här... Står du still där nu så går det här jätte. Stå still. Ja, där står de. Där, ja. Inte norrgående. Hur fan fick han det till norrgående? I solsidan här. Ja. Ja, men fan. Ja, jag har blåst. Okej. Då ska vi se. Bra fan. Då ska du få blåsa den tills jag säger stopp. Du kör. Ska du blåsa? Blås, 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 blås. Tack. Vad visar det för någonting? Är det... Borde väl du vet, eller? Nej, jag frågar dig. Ja, noll. Noll, ja. Det är negativt, så det var jättebra. Ja. Ska jag göra ditt jobb också, eller? Jag vill veta lite, varför skulle du kontakta din brorsa för att komma hit? För jag pratar med henne i telefonen när du står på mig. Och du bara satt där. Men varför skulle han... Jag satt ju här av annan anledning, men varför skulle du be honom komma hit och prata med mig? Ja, så lite saker skulle hända. Vad är det för lite saker som skulle hända? Snälla, kan du göra din grej? Istället för bara stå och ställa... Kan jag få tydliga svar från dig? Ja, det du ställer ju fett konstiga frågor. Ja, men, om vi gör så här, vi börjar om från början och så tar alla ett andetag. Och så pratar vi normalt och reder ut där istället. Vad sa du? Fuck, var kom du ifrån? Nej, mina kollegor. God morgon, hej på dig. Nu tar du och bättrar attityden, snabbt som attan. Vi är inte här för att bråka med dig. Jag tror inte du är här för att bråka med oss heller, så droppa det och så kan vi reda ut det och gå vidare med våra dagar. Ni kanske ni, men jag vet inte fan vad hon är här. Stått här i hur länge då alltså? Det är din mammas bil alltså. Mammas bil. Freja, någon av er skulle kunna försöka få tag på den här mamman. Det finns, jag kan lägga in hennes information, men hennes namn finns som fordonsägare. Och ta kontakta ifall det är hon. Som har gett tillstånd till den här bilen. Ja, jag kan besluta. Tack. Han hade vaknat på fel sida sängen idag. Nej. Ja, nej. Ska vi se då. Ska hitta en mamma. Oj, jäklar. Det var inte liten. Ja. Träffa på där. Där ja. Plats så här. Jag tror macken är borta. Men vi har inget telefonnummer. Ja, jag vet. Det är mycket som händer på så här. Man får liksom följa all action. Vad ska jag göra där uppe? Yes. Ja, vi ska käka middag. Jag bara, alltså, inget telefonnummer hittat. Jag har ju inte sökt den. Jättefinierat. Fett goda rökmar. Ser den personen uppe på bron där borta? Har inte den gått fram och tillbaka 7 gånger om? Nu är han bakom
här som vände omslaget. Det är 20 åtta insats. Så du vet, pommes där uppe också. Så här riktigt frasiga mannen. Svär på. Han är spärsugad för information, så har han en skuld på 300 000 kronor hos kundefogden för brott som har gett till brottsoffer, jouren eller vad de kallas. Kommer att göra ett ta snabbt beslut eller strax. Det ska vi kolla här. En gubbe som står och spanar på oss. Ja, exakt. Du får du får hoppa mellan, se vart det blinkar blått och där ska du stanna. Eller alternativt att göra tre jättesmå fönster. Funkar ju också. Faktiskt. Vad ska fick vi med telefonnummer där? Jag tror inte det var. Oj, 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 oj. Ja, det är lugnt. Jag verkar inte hitta någon telefonnummer. Okej, men anledningen till att jag stannade nu var för att han har kört konstigt, som jag sa, över linje och sånt. Jag misstänker att, alltså han har så dålig attityd och sånt fint brister, så misstänker att han har någonting en koppling till gängkriminalitet också. Så jag försöker dra ut på det lite också för att störa lite. Han har 300 000 hos kundefogden, så jag söker igenom och kollar ifall någonting vi kan lösa in. Jag misstänker att det finns en narkotika där inne också, om man säger så. Så när fucking hund. Ej, hey, ta bort den, jag svär. Han är inte farlig. Han bytas. Han vill inte. Han måste. Ja, du var inte här för något. Reflexväst skulle jag sätta på mig. Det är som en guldfisk där. Jag liksom glömmer vad jag håller på med. Du har kollat honom redan. Jag har inte kollat honom än. Om ni vill göra det så får ni inte göra det. Tja tja! Tjo. Har du något i fickorna? Plånbok. Sigpocket. Inget som du inte ska ha? Ingenting. Nej. Har du något vasst eller farligt? Ingenting. Nej. Sig. Bara håller ut armarna lite så känner jag lite. Du vänder dig. Maska. Ja, det är rätt mycket pengar nu. Ja, och. Vadå och? Ja, och. Varför har du dem? Ja, jag ska kunna bo, leva, köpa mat. För 3500 kronor i kontanter? Jag vet inte. Kanske. Vadå du vet inte? Vadå hur mycket pengar du har på ditt kort? Ja men det här är ju inte ett kort. Det här är ju 3500 i kontanter. Ja. Jaså.
Var har du fått dem ifrån då? En polare. En polare? Vem då? Mm. Jag vill inte säga. Nej. Har du något att gömma runt dem eller? Nej, jag vet inte. Jag kanske inte vill ha kontakt med er. Det är mycket du inte vet, känner jag. Jag vet mycket. Nej, du svarar ju bara jag vet inte på allt. Varför har du pengar? Jag vet inte. Vart har du fått dem? Jag skulle kunna köpa mat, sa jag. Av en polare, sa jag. Ja, men och då frågar jag vem. En polare är inte ett tillräckligt gott svar. Nej, jag tycker det är rätt bra. Ja, det tycker inte vi. Kan jag vända mig där? Ja, du behövde inte vända dig om från början. Så att, Hitta någonting? Nysigt. 3 och 5 kontanter. Ja. Jag har inga kundfrågor. Igen. Vad sa hon? Nu hörde jag absolut inte vad hon sa. Nej, men. Så, fick jag ett litet ljud från headsetet. Om att de... den höll på att dö. Det hade varit tråkigt. Ja, exakt. Vi är på flyget idag. Så han eller hon gav dig dem bara för ingenting, eller? Vad sa du? Ja, pengarna. Ja. Du fick dem för ingenting, eller? Mm. Ja, vad snäll och schysst. Lite väl snällt kan somliga tycka. Ja, det är ju väldigt mycket pengar för att vara snäll. Lyssna polare. Ja. Jag tror 20 till er. Har han någon anledning att ha någon kontakt med på sig? Sör på allt. Vad sa du då? Nej, det verkar inte som det. Han säger att han har fått dem av en kompis för att bo, äta och leva. Kom. Ja, men god dag. Då kommer vi att besöka dem. Fått godkännande från kundfrågan också. Så de tar vi. Sen så släpper vi honom. Om du inte bara för er, kom. Hur du, de här kontanterna tar vi med oss. Hey, voilà. Varför? För att du har en skuld på 300 000 kronor. Sådär. Så att vi gör en utmätning på dem helt enkelt och kronofogdens vägnar. Vi har precis pratat med dem. Ja, ta dem då. De håller jag. Du får tillbaka plånboken här. Varsågod. Tack. Åh, oh, ja, nu. Kan jag åka eller? Det kan du. Fan bara oss, tycker du är bättre att tiden. Jag får du köpa tillbaka också. Vill du ha med dig de här eller? Jättegärna. Varsågod. Tusen tack, vad glad du. Tack för hjälp. Inga problem. Tänker ni kan lämna. Så ska jag skriva. Mm. Ha det. Ha det bra. Nog ingen privata ändå då. Det är bara en nolla inne som är privata. Ja, den där bilen köra. Han stannar. Jag klagar inte på att köra etta. Men det är kul. Så att jag... Ja, alltså det hade ju tagit sin lilla tid för oss annars. Det var inte direkt nära. Speciellt när jag råkar ta fel påfart där också. På vägen. Jag börjar blocka runt. 38-82-30 lämnar insats. Då har jag bara inte klarslut.
Ska vi flyga eller? Ja, varför inte? Varför inte? Nej, jag sitter inte i kameran. Det är tyvärr Kristoffer som gör det. Jag sitter och flyger. Ja, det är väl kanske lite roligare att se kameran egentligen. Det händer väl kanske lite mer. Eller man kanske snarare fattar lite mer vad som händer. För då ser man bara typ om någon bil flyr eller något, så ser man ju det. Men nej, så jag sitter tyvärr i... sitter i pilotplatsen. Tjena Henke, hur läget? Eller ja, Henke, förlåt, jag kanske inte vill. Här jag bara ger alla smeknamn. Jag bara delar ut dem. Oj. Vad fan var det? Vad var det? Hörde däckskrik från någonstans idag. Någon som inte var men med bilen. Ja. Vad gör Mr. Polis? Jo då, vi har precis varit och hjälpt vår kära hundpatrull på ett litet fordonstopp med en lite halvbråkig kille. Så att, ja, det var vi hjälpte till med. Nu ska vi åka och lyfta med helikoptern, tänkte vi. Och ja, vara lite i luften. På att spela, ja, alltså jag tror det. Det här har vi ju pratat om mycket innan. Alltså GTA 6, jag bara hoppas att det blir väldigt, väldigt bra. Det känns ju som att en trend på senaste har varit att spel släpps innan de är färdiga. Och det orkar jag inte riktigt med. Sen får man väl se alltså hur 5M, alltså hur snabbt det kommer och så. Och hur väl det översätter till att liksom flytta över allt dit. Men jag har faktiskt inte... fin cinematic. Men jag har inte kollat på så jävla mycket alltså trailers eller så heller. Så jag vet knappt hur liksom kartan ser ut. Men jag älskade ju GTA 4-kartan. Alltså verkligen så storstad, New York-aktigt. Det tyckte jag var drömmigt. Vi står här och väntar. Lilla plåtkråkan. Ja. Ja, det var så här. Hoppa över på den då. Det är där. Ett stycke hjälm. Har du hjälmen i hörseln eller? Nej, men jag skulle lägga av med penna och skit. Aha. jag har en sån ihopfällbar hjälm. Ja, jag menar det. Ah, ja. Så. Ja, lycka till hos ambulansen. Hoppas de har något kul för sig. Vad vi har gjort idag? Jo, men det var den där... vi hjälpte till på trafikstoppet. Sen har vi inte gjort så mycket mer. Åh, vad fin du är där. Ja. Vad bra den där jäveln står parkerad. Ja, men det är standard. Jag är redo. Nej, det är bara att lyfta.
Kolla vad så fint. Ska vi ut och flyga i det här? Ska också säga så att det var jättelänge sedan jag fått in det. Vi får se hur det här går. Det ska nog gå bra, tror jag. Nej. Vi väntar på RLC eller ska vi sticka? Eller bara köra. Jag tänker att han ser att vi har kopplat av oss. Ja, det är det. Det är det speed and power. Vad vill vi då? Ja, nej, jag har ingen jättebra. Jag tänker vi jag har ingen koll på om det har varit någon hetzon på ärenden idag. Visst, det har inte låtit som att det har varit så mycket innan vi hamnade i insatsen här. Det var ju någon brand i hundgården, det är det jag. Ja. Kan vi röra oss utåt och börja där? Ja. Det där Stay Frosty-huset. Där står det en massa brandbilar, ja. Har du flyttat vatten också? Jävlar vad det brinner. Bra att vi ger lite, en liten syrepust. Ja, men vi blåser ut jävlar. Man får bara tänka att det där är bara ett storskaligt värmeljus. Ja, och vi är en storskalig mun som blåser. Det är... inte mer än så. Kommer
kolla vilken fin zon det är och... Ja. Roligt att se, alltså medis uppifrån ser så jävla mycket annorlunda ut från medis. Medifrån, eller vad man säger. Ja. Alltså man ser ju inte att det är liksom en färgglad jävla box där lite. Man ser bara att det är en vägg. Förmodligen har arkitekten också tänkt, va? För när de byggde det där, de byggde ju förmodligen, du vet, en 3D-modell eller i ett CAD-program liksom. När de designar skiten. Så jävla vad snyggt. Men då ser de det liksom också från ett sånt här perspektiv uppifrån, ja. När de kan zooma ut och order 100, 39, 94, 20. Vi ska gå åka till Storgatan 1628. Det är alltså en kontroll av personen som går runt och rycker i dörrantag och kollar bredvid kast i en lägenhetsbyggnad. 70 är också på väg dit. Med ESA 53 i samverkan. Okej, okay. Och kolla där, jag sa någon Stuvegatan. Jag antar att det är där. Det regnar och regnar. Rädd jag blev. Jag trodde att det kom en helikopter eller något. Fick bara skrika. Nej. Oh. Nej, då hade jag sagt helikopter. Helikopter! Helikopter! Det var ju typ här. Kolla rummet. Ja, det var mer västerut, men gick ni för nödlandning i tre korsningar från den här? Ja. Sturegatan är ju gatan som går nedanför här. Tror jag. Sturegatan är precis som är under oss just nu, ja. Nu skulle man ju ha löst på något sätt att man liksom inte... Ja, exakt. Helikopter. Jag lyssnar inte på postnumret där, så det kan ju vara längre ner här. Jag tar västerut. Men jag hörde inte vad han sa. Hörde bara att det var någon som gick och ryckte i dörrar och allting i lägenhet. Ser ut på Sturegatan. Ja. De flesta hus där är ju 16, alla längs hela Sturegatan är med 16, tänker jag. Så att, tänker att om vi ser att polis blir någonstans, så kommer vi inte få ta det, kanske. För där går den över till Odengatan, va? Framför oss, eller framför oss. Ja, precis. Korsningen under oss här blir Odengatan. Ädelkonst här ska ni veta, att flyga en helikopter med en kontroll och försöka trycka på en PTT-knapp för att prata med honom. Jag sitter med liksom lillfingret ovanför min knapp på tangentbordet och pillar.
vi var inne på någon bakgata egentligen. Jag tror inte så långt där. Ja. Jo. Det är priset som är norr om. Det är också jävligt färgglada, det här lite. Färgglada tak och allt möjligt. Ja. Man får ju ett helt annat perspektiv härifrån när man får när man är på marken. Jag tänker att det borde ha sett någon jävel. Kan det där vara hunden? Nej, det var det inte. Ja, hunden fick ingen kontakt med. Det var ju 71. Ja. Trafikar. Ja, för att det går trafikar har jag inte tagit ut det. Men i trafiken skulle det kunna vara till någon siffra då. Jag känner inte igen någon bilmodell från luften i alla fall. Vi har lite mer än halv tank. Ska vi dra upp till Täby och tanka och sen dra tillbaka det? Det är lite roligt va? Du förväntar att du ska kunna tanka upp i Täby. Nej, men vi kanske borde vända och göra det att vi får den. Ja, men det är lika bra. Ja, är det där på listan? Nej, det var kanske bara du. Var någonstans? Två stycken medan där var stycken på 27 typ. Ja, jag ser det fan. Då tar vi bensin nästa. See what I did there? Nästan perfekt vinkel där. Ja. Då har jag annars helikopter flygplatsen här i sitt. Ja. Ska vi göra ett litet pitstopp där kanske? Ja. Ja, jag cirkulerar runt på hur det är där. Det bör finnas tankar där. I teorin ska det finnas i alla fall. Som taktisk avsläppning man gjorde i liksom armar 3.
sagt om någon lämpar sig mer eller mindre bra. Vadå? Av plattorna. Det är nog din inflyvning som är lite konstigt. Kommer rakt på. Ja, men jag skulle ju ta ett varv och kolla. Ja, men jag har typ en pumpa där på från main minaste plattorna, så det är ju landa på de ettan eller tvåan där. Då gör vi det. Oj, nu hör ni. Ja, man går ju ner mot någon av de norra eller södra plattorna från taxen. Jag tror att du fattar. Vad säger du nu? Nej, men jag bara snackar om inflytningen. Jag kom på att jag tänkte att du fattar nog. Ja. Det blev lite väl lågt där istället. Oh, ja. Ja. Att vi kan behöva vända för att flaggen ska nå. Nej, skojar du? I med tankporten är bakom. Jag testar. Jobbigt, jag orkar inte vända om. Jag tror att det var det här, den här rutan är meningen. Nu när du säger det, så låter ju det väldigt, väldigt logiskt. Ja. Du kanske skulle sagt det för 3 minuter sedan. Men jag tänkte att det är, du vet, en linje här är en sak, och de här två, det... Och att de här linjerna innebär liksom att det är rotobladen. Ja. Men det är ju likadant åt andra hållet. Ja. Vi ska se det. Nej, där tog det stopp. Fuck. Jävla fan. In och vända om. Hur gottis? Ja, ska vi in eller stå utanför? Jag chillar här, ja. Kolla på. Det är nog säkrast. Jaha, hörni, nu ska vi vända om då. Vi aktar den här jävla lyktstolpen. Hej på dig, välkommen tillbaka. Vad hade de? Nej, säg inte vad de hade för sig. Men jag hoppas att det var kul. Och så. Jag håller på tankar. Jag kom från inflygningen åt fel håll här, va? Jag måste nu vända mig om på den här lilla plattan. Och sen gå ner för landning igen. Utan att krocka i någonting. Eller det står någon lyktstolpe här bakom mig som jag inte är jättenöjd med.
låsa sig för det är himla jobbigt. Här någonstans. Oj, kanske. Nej, det var jag fick. Ah, som en söndagsfrukost. Ja, det såg lite äggare att sitta ut med. Nej! Om det här också är för kort nu, då blir jag... nervös. Nej, men du skojar! Varför kom det inte upp då? Jag blir tokig. Hatar de här jävla helikopterjävlarna. Här, nu. Nej! Du skojar! Alltså... Det går inte så bra, va? Nej, det är... Jag vill inte vara den som är den, va? Men jag har aldrig haft problem här. Men nej, det... men det är lite elastiska slangar, verkar det som. Jag har inte vara den som är den. Jobbiga jävel. Nu ska vi se. Nej, men vad fan! Hur? Alltså om det inte funkar nu, då kommer jag att tappa det. Nej, jag ser ju den där. Jag... Jag kommer kasta ner dig i vattnet. Jag kommer kasta ner dig i vattnet. Högt här kommer jag. Blubbs! Det är fan tokig. Vad ska jag göra? Ja... Ska vi se här. Kolla här nu. Se och lär. Right? Jävlar, jag går ända där. Om det här funkar utan problem. Ja, vem skrattar nu va? Ja, det är ju uppenbarligen... Jag tror att du har ställt helikopter. Alltså, du har ju ställt den från kort här. Det ser jag. För långt... Det är typ 5 centimeter. Ja. Alltså, 2 hours later. Ja. Jaha, ska vi flytta bak den lite då? Ja, så här. Får jag lära sig att hitta. Yeah. Hej och välkomna till... till polisflyget. Det här är vad vi gör om dagarna. Så. Här står det och dirigerar. Jag vet inte. Lite här. Så. Kom igen då. Så. Så vi är lite långt bak, men vad fan ska man göra när slangen inte vill liksom räcka? Då kommer jag att ställa den lite längre bak än vad som är angivet. Fan vad långt bak du står. Ja men, den når ju uppenbarligen inte så jävla långt. Du kan prata med alla inom den här enheten. Ingen har problem som du har just nu. Du har ju nyss problem. Ja men det är du som är pilot, det är ingen annan som har pilotat problem. Kolla, så jävla bra. Jag har liksom beslutat och beviljat att man får stå lite utanför när de har liksom slangar starkare än de här tjockaste gummisnoddarna.
Ja, verkligen. Alltså, bokstavligen 2 hours later. Men till allas försvar, vi brukar alltid landa på nummer ettan. Ja, den är ju lite närmare faktiskt. Det ser det ut som härifrån i alla fall. Räkna stegen eller vad? Det var jävligt snabba steg. Oh, aj. Det blir som en gammal gubbe när man skrattar till sig i stolen. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Det är lika många. Nej, är du säker? Fem stora steg. Fem. Jag hörde dig säga 3 till den till ettan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu gick jag. 8 steg, right? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okej då, jag går väl med på det. Vilka skattepengar är vi uppe till? 1290, ja 1300 nu. Så det är bara halvvägs där. Som jag lärde mig att säga, vaska... Vaska välfärden, kodlå. Vilket jävla kalas alltså. Men medan vi står och väntar på den här jäken så tror jag att jag ska springa och hämta något att dricka och jag tycker att ni ska göra detsamma. Så ses vi när det är fulltankat. Om typ 3 minuter. Aj, aj. Och bara försvunnen person. Nej, jag kör ner. Det är en person som har lämnat psykiatrin på Sankt Göran. Fokus vill ha handräkning och försöka hitta den. Ni har den information ni behöver ha i HR som även kommer ner insats och ger en liten briefing där. Enheten kvitterar först. Jajamän, uppfattat av flyget att det är 440. Ja, 440, vi kvitterade kapp. Vad gjorde det? Som sagt, insats 52. Först. Ja, insats 52. Ska vi se då... Läste lite snabbt havet eller sin mammas gravplats tycker jag nog var. Så jag tänkte att vi kanske... 440 i insats. Lika så, 9120 också på plats. Kom. Men grejen är att havet, det kan ha på båda, bägge runt hela Stockholm. Ja, men typ stranden här är ju rätt, det är ju precis vid den, tycker jag. Ja, men vi åker norrut, eller ja, norrut längs med Djurgården här då. Bana. Mot gravplatsen och kiket.
Grejen var inga, nu ska jag säga. Han har mörkgrå overall. Brunt, långt hål, hår. Flyg till 9120, kom. Ja, vi snackar. Vi har ganska bra signalement på personen. Så om inte ni har fått något annat från 3-0 eller är det på mark, så tar jag upp i flyget. Kungstensgatan 16-18. Den gravplats till hans mor. Så att ni kan söka av där, kom. Ja, vi är på väg där, vi håller på att söka av längs med strandkanten här, i och med att det också framgår att han ska tycka om vattnet i håret, kom. Ja, jag ser det i nuläget. Men vilket har vi nu, eller vatten, kom? Han sa att han såg oss, eller? Vi befinner oss just nu längs med Djurgården, stranden, och rör oss uppåt. Vi kommer flyga mot gravplatsen inom kort där, och svepa, kom. Uppfattat. Jag avvaktar på platsen och söker lite nära området. Vi känner dem, kom. Du har en till vända bakåt, eller ska vi fortsätta utåt? Nej, det var inga personer vid vattnet. Det var bara tvåtal personer nere vid vattnet. Och ni har även noterat signalementet, kom. Så ja. Tack för det. Ja, det är ingen rörelse nere vid vattnet. Ploppa in Kristus. Nej, men det är kyrkogården till höger om oss. Jaha, så. Jag tänkte att du känner till den. Ja, jag tänkte inte så långt. Att den kan du navigera till visuellt. Det är via far, vet du. Mammas gravplats, jaha. Eller att det inte är någon annan person som ser den där. Någon person. Groverall. Det är någon person där som kan stämma in. Och blurrig bild. Jag vet inte om det är för att det är långt. Det är väldigt blurrig när jag zoomar in. Säga om det är mörk och klädd. Från 5440, vi har en person på kyrkogårdens västra sida med en gravplats nere på knä där. Det är lite svårt att få in en bra bild i kameran här, men han ser ut att ha någon mörk kropp på sig och ha brunt hår där. Uppfattar att jag styr från Sankt Göran i detta nu. Återkom när ni har mer visshet på honom. Ja, men det är fattat. Där kan stå enklaste ingång för honom, det är att man ställer sig på samma Västra Kungstensgatan i höjd med KS och sen går in via sidoingång där, kan. Uppfattat. Jag styr och går på E20, mitt åt E20 i detta nu, kan. Ska jag hålla stilla någonstans så får se vad det är? Nej, det kvittar. Jag tror att det är så pass liten sak att låta sig på. Fokuset kvittar. Nu rör han på sig här. Nu börjar personen vandra vidare här. Han ser ut att vandra norrut ner mot Kungstensgatan. Se här. Svaren är det, han fortsätter vandra längre inåt på 20-gården. Den lilla dammen med en liten ö i. Som man kallar det. Ja, jag är i höjd med Odengatan i detta nu, så jag är strax på plats. Kom. Det är ju pond på engelska, men svaren är det damm på svenska. Ja, det. Har du fått något närmare signalement på personen, kom? Svar nej, det vi kan se just nu från helikoptern är från den höjd vi befinner oss på, för att det ska vara säkert för allt, så ser vi bara att det ser ut att vara en grå brall med brunt hår. Det är det vi kan se där, kom. Ja,
Ja, det är uppfattat. Jag står Västra Kungsträdgatan, korsningen Turugatan, 1628. Har ni visuellt på mig? Kom. Svar ja, jag har visuellt på dig. Han parkeringen, han är rakt framför parkeringen, rakt framför din bil nu, på andra buskaget uppe vid vattnet där. Ja, jag har visuellt. Återkommer. Det är det enda som är lite synd när man är pilot, det är att man ser ju liksom inte vad som... Ja, det stämmer överens in på signalementet. Vad som händer där nere. Eller där nere med det. Ja, det finns ju inte. Ja, det är vi är mellanlandade för lite tankning, ja, springer, som var allt springer. Annat än... Han skriker och springer iväg. Kom. Ja, men det uppfattat. Vi har visat fortfarande. Vi följer. Ja, du får åka åt Västra Kungsträdgatan och jag har tappat dig själv. 3-0 finns med på insatskan. Han skrek bara att sluta ta mig och så jag springer och så skrek han bara obegripligt. Kom. Ja, vi har visuellt där i alla fall. Han står och gömmer sig i en trappa upp mot berget där. Dukad. Ja, det känns som att det här kommer bli en katt och råtta lek. Kom. Ska du svara på det? Ser ni vart man kommer upp om man fortsätter där han går nu? Trappan, kom. Vi kommer upp till en utkiksplats. Det är ungefär lite det, men det är ju möjlighet att springa upp där på berget om man skulle vilja det, ner på Tullegatan. Från 9120. Jag har visuellt och kontakt och jag har fått med på att han ska gå ner till våran bil för att eventuellt åka in till sjukhuset. Han skulle fundera lite på det. Kom. Det är fattat. Finalen 152, 9120. Ja, från 9120. Jag har kontakt med Johan Nilsson. Han har bekräftat att det är han. Jag skulle vilja ha med 9270 också så kan bistå med transport. Kom. Jag kan se vad jag kan hitta på nu. Vad är adressen? Ja, vi står uppe 1618 vid kyrkogården Västra Kungsträdgatan. Men vi kan möta dem Tullegatan, Västra Kungsträdgatan, korsningen där. Kom. Nej, men jag skickar in en person utåt, en patrull in till den som har fått två kort. På flyget, ni är snälla och stannar och kvarstår som han springer från mig. Ja, men då får vi hålla oss kvar i luften tills vi inte behöver längre eller tills vi behöver tanka.
kapp. Tack för det, klart slut. Dyraste försäkringen i banda mindre. Ja. Ja, det är inte våra pengar. Money, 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 money. Jag börjar typ yra av att cirkulera så här mycket, alltså. Ja, tappar vi vision. Fuck, gick ni i huggen? Ja, det är ju för sig sant. 9270. Tack för det från 9020. Har ni lust att bli en tur i gatan Västra Kungsträdsgatan korsningen där de möter upp för ett bistå med transport till Sankt Görans psyk? Kom. Har man inte tagit korsningen Tygelgatan Västra Kungsträdsgatan? Det är just dit där. Eller har de satt sig i hans bil kanske? Nej, de står och pratar. Jag vet inte. Om inte föreslår att de sätter sig där så kan de ju åka här idag. Otålig. Ja, men jag tror jag blir i det här för fan. Ta bra hållet. Ja, typ. Men fan. Väldigt lätt sätt att se till att det inte händer. Det är jättebra. Dumpan i vattnet. Det funkar också. Bara det djupare än till knähöjd. Kan man inte göra så. Det blir svårt att springa någonstans. Flyg till 9270 där. Om ni tar er in på andra sidan den lilla dammen där ska de stå och befinna sig. Så att, tvärs ifrån där ni är just nu då, inne på 20-åren. Har ni tagit ett från 9270? Andra sidan dammen där. Vi har vaktat att de kommer upp när bara har rakt kontakt. Sen bra.
har flyg från 9120 kom. Lyssna, ni kan lämna, ni har två patruller här nu så vi behöver inte mer. Tack för god samarbete, slut kom. Ja men uppfattat om 440 avlägsna sig, bra jobbat, tack själv, varsågod. Bambo. Det är säker flyghöjd igen. Min bambo. Klappat klart flygens motto. Lästa har jag hittat såklart kanske. Stegdriv. Hela räddning. Jag käkar här. Där. Right. Jag har släktbil och höjdbil. Det var lite spännande parkering, eller? Vem då? Stegbilen. Är dock förvånad att släktbilen kommer in och kan parkera eller? Ja, det är inte en jättestor parkering. Vi skrämmer dem med lite flyby. Flyby, är det när jag klättrar bakom de dörren och skjuter dem i kroppen? Exakt. Det är jättejobbigt för när jag typ stänger åt ena hållet så vill jag gärna hitta dit att inte liksom rakt fram. Tell me why. Tell me why. Tell me why. Tutar ju inte i alla fall, så det är alltid något. Vad sa du? Tutar inte i alla fall. Det har något svårt att göra. Det sitter i. Nej, nu åker vi hem. Ja. Man ser liksom inte riktigt vart vattnet är. Det är så jävla blankt. Jag hade lika gärna kunnat vara liksom 5 meter i kvaden. Jag hade inte märkt någonting. Jag ser att det är stor höjd upp på det. Annars hade man ju varit lite kört. Jag älskar också adressen. Runway 1, Östersjön.
fem siffror sådär. Är det något? Nope. Jag säger inte om det så kommer en helikopter. Helikopter höger, helikopter höger. Satisfying att det är omöjligt att ha på det här. Alltså jag vill följa linjerna i punkt och pricka, men det är inte möjligt. Den glider ju av då. Kanske tidernas sämsta tajm. Det är absolut inte marken där. Steady. Oh, helikopter höger! Helikopter till höger! Sluta nu. Usch, nu är jag alldeles yr. Då är det klart för idag i alla fall. Polisbil! Jag ska vika ihop min hjälm här. Så ja. Så ja. Ja, allra. Oj, gick bra. Ja. Snubbla lite bara. Eller fick du den i huvudet? Ja, jag fick den i huvudet. Nej då. Du vet den automatiserade jävla luckorna nu för tiden. Trycka på en knapp att den ska stängas. Ska vi... Nej! Såklart, man har ju inte använt den när man... Ja. Det här händer mig så ofta. Jag håller på att skriva mitt lösenord. Det kan vara till liksom hur många olika grejer som helst. Också om Och så...
glömmer jag liksom bort vad jag precis skrev. Och då får man ju börja om. Vet man inte. SPT, åh jävlar vad kul. Det var otroligt. Nej, fast det var typ inte så länge sedan. Jag tror vi gjorde det. Det var ju inte nyligen. Men jag tror inte det var jättelänge sedan heller. Men det är kul, men det är också jobbigt. Alltså det tar sån tid, det är så stort och svårt liksom. Men det är sjukt kul, jättetroligt. Hej då Roffe! Jag vet inte ens om han heter Roffe. Ja, som sitter där. Ja, nej, det är man lär sig aldrig. Man bara chansar. Jag menar, vad ska han säga emot oss? Eller? Men jag tycker Roffe känns som ett bra smeknamn. Ja, skyddsvaktsnamn liksom. Om du någonsin ska få barn Roffe. Och du vill att barnet ska bli skyddsvakt, döp han till Roffe. Lifehacks 101. Ja. Om du och din fru båda är skyddsvakter och du vill att ditt barn ska gå i samma fotspår, Roffe, it's the name to go. Jag vet inte för en dotter, vad blir det då? Roffi. Jag menar det, vi lever ju i 20... Oh, jaha, jag tänkte... Vad kan man göra, ja? Mm. Men Roffi hade ju dotter. Funkat. Ja, men jag tänker, vi lever ju... Alltså i dagens värld, men det finns ju inga kill och tjejnamn. Alltså, jag menar, Roffi skulle ju fungera minst lika bra. Ja. Kom igen, Roffe! Ja, det funkar. Roffe, det låter lite som en hund. Ja. Är inte Roffe ett smeknamn typ Rolf? Jo, det är det väl. Jag kände en snubbe när det var ingen som hette Roffe. Han var bilmekaniker. Vi kallar han för... Vem fan kallar vi han för? Verklass Roffe, tror jag. Han var typ där. Jag hade gått till samma klass som min farsa och allting, liksom. Men sen slutade han på det. Nu lagar han fucking pantmaskiner till vardags istället. Oj, vilken grej. Så kallar det pantroffe. Pantroffe, ja men det funkar ju. Ja. Visst fan, kör han med öppet fönster? Kör du med öppet fönster? Det var öppet. Saknar den från bilen. Så den stod i en polishangar. Den stod i en polishangar på ett av Sveriges största skyddsobjekt. Ja. Ska ju till mycket. Man vet aldrig med Roffe alltså. Tjuvroffe. Ja, jag är ganska säker på att det finns kameror i den här hangaren. Men tjuvroffe, han har säkert stängt av den. Stäng in det där fönstret här uppe. Såja. Ja, det är bra, det är bra. Jag tycker det är jättebra faktiskt, ja. Men hörde du, har jag en fråga till dig. Vad tyckte du om att se från flyget då? Jag kanske kände att ni inte fick se så mycket kul. På samma sätt som jag inte fick se så mycket kul. För vi bara snurrade runt där i cirklar. Det hade kanske varit bättre om jag hade varit TFO och suttit i kameran. Det hade nog varit lite roligare. Men då vet vi ju det till nästa gång. Yeah. Och dagen till ära. Det är ju fan toppen att det finns både från räddning och ambulans att titta på. Då har man verkligen, alltså idag har man sett allt. Ni har sett mer än vad jag har sett. Och då har ni fan sett mycket. En sak jag inte förstår är hur det är så pass lite köer här som det ändå är. Vad menar du? Alltså i den här korsningen, det är liksom typ tre motorvägar. Ja, mot vägen, men större vägar som går in till en i en korsning. Ja. Och det är ändå helt fine.
Ja, jo. Vi ska se här om det. Ja, jag håller med. Kameran är ju, det händer ju lite mer där. Piloten flyger ju bara. Alltså idag har jag varit taxichaffis. Ja, det är bra. Åt Kristoffer. Ska vi på promenad? Jag vill kolla om det är en paintball-arena här eller inte. Jaha. Ja, kanske kan plocka någon för brott mot vapenlagen. Har du varit här eller? Ja, länge sedan. Ja, jäklar. Nej, mellan senast. Nej, ja. Ja, oh, fan, de har kameror i hela rigget kvar ju. Ja, titta. Och ett piano, eller vad heter det? Flygel? Ja. Jag... Ja. Jag kallar det piano, men det är bra att du sa flyger där innan jag gjorde bort mig. Jag sa ju piano först och sen sa jag flyger. Ja, ja. Det är du som gjorde bort det kan man säga. Ja, fast också inte kan man också säga. Ja. Vad roligt att du säger det, för det har blivit dags att spela. Piano flyger. Vem gör bort sig? Vem gör bort sig? Vem gör bort sig? Mattor är ju äckliga. Helt äckliga mattor? Ja. På liksom arenor och grejer. Jo, jag är respekt för dem som ska hålla på att göra rent de här. Ja. Tänk hur mycket äckelpäckade det måste vara de här. Nej, det var låst. Nej. Oj, det där kan vi ju nästan förklara förverkat, eller? Alkohol. Ja. De har någon alkoholservering här. De har ju en bar. Vill jag minnas i någon av logerna där. Ja, exakt. Ja, men det har de ju fan. Ja, så att jag tror att de har inte den typ där uppe eller något? Eller är den på andra sidan? Nej, det är där. Här uppe. I de, ja. In bakom dem där. Ja. Så att de har nog en serveringstillstånd, men de här chipsen ser lite obevakade ut. Man säkert drar hypnol på sig. Akta dig. Ja, lite skitrens i magen. Det var tråkigt. Det här kan ju inte ha suttit folk. Vadå? Man ser ju inget. Det är ju bara baksidan av scenen. Har det hindrat folk eller? Nej, sant. Folk som vill sitta ändå med sina telefoner, 90% av dem som går på konserten i för tiden. Gud, det låter som en gammal gubbe. Ja, men det är fan sant alltså. Du lär ju känna någon jävel i din vänskapskrets som har varit på konsert närmsta året eller två. Hur mycket har inte, om du har den här personen på Snapchat, Instagram eller någon annan typ av sociala medieplattform. Visst fan får du en hel jävla kopia av konserten? Nej, vadå? Man får kanske totalt en minut. Okej, okay, då har du ganska bra kompisar. Ja. Jag har vissa av de där jävlarna som liksom är på festivaler och allt möjligt. Och det är liksom, jag skulle ju lika gärna kunna uppleva hela festivalen hemifrån. Alltså det är ju bara liksom bunkra upp med alkoholen, sätta på sig lite festivalklädsel och sen gå in och kolla personens story på Instagram eller Snapchat. Och så är det sånt, ja, där liksom. Det är hela jävla skiten. Men det är också liksom, vi snackar alltså, flera timmars videomaterial. Om man tänker eller alltså sådana videos från konserter är ju också kanske de vidrigaste som finns. För att man hör ju alltid personen som har filmat som står och skriksjunger. Eller personen bakom. Eller framför. Ja. Det är ju hemskt. Det är alltid den här liksom, ja, utan att den här är öppen. Det är allt. Nej, det leder ju till andra utgången. Aha. Så du hittar här det? Ja, men jag har varit här ett par gånger. När det har varit fotbollmatcher och sånt, man vet inte.
Ah, titta. Ja, det är ju här lagen, själva teamen de kommer in här ju. Omklädningsrummet är rakt under oss. Okej, okej. Så de kommer in här med. Ja, de åker väl in via buss eller garageinfarten naturligtvis då, men skulle ju kunna passa in här också. Ja. Och det är nog riktigt så B-kändis. Ja, precis. Den styr det liksom mot, alltså. Mm. Trodde man på att bli lite tunnhårig där på toppen, men det var bara ljuset. Det var lite orolig där. Det är inte så mycket på bakom de här pelarna. Gå ut i utsynen här. Vilken härlig dag. Hej. Kolla, här kommer de med ölleveransen för nästa evenemang. Två jävla lastbilar. Mm. Gud vad de tutar och hör sig. Det var inga herre, nästa lika illa som räddningstjänsten. Det är inte så svårt. Nej, sant. Akta dig för trappor nu. Vi sitter i en cross country bil så det ska vara. Trappa. Trappa åt höger. Kör den när man åker med Sebbe nästa gång. Ja. Ska varenda jävla fotgängare gå förbi här bara för att vi ska köra ut. Ja, hörni, det börjar lida mot sitt slut, va? Jag går och fiskar. Vilken stämma. Ja, tack. Det var ny. Ja. Det är basstämman där. Ja. Ingen panik nu, men vi har en öl transport bakom oss. Jag måste ha den nu. Ja, vi måste bunkra upp det i sommaren. En husis. Ja, tomt i ölförrådet hemma inför sommarsemestern. Inför sommarsemestern. 4 månader bort. Ja, jag måste börja bunkra. Det är inte bara att bara gå till systemet för de mängden jag behöver. Nej, exakt. Jag har alltid förklarat mig för tullen varje gång. Wow! Jävlar vad jag bajsar på mig. En jävla stockholmare. Inte längre till. Inte längre till. Just där ska jag visa honom vad fan är Stockholm är som är. Ja, gör det.
fattar signalen. Jag är inte så säker på att han fattade den. Jo, nu så. Han är här. Han är här. Vad kul att ställa oss här bara. Man kommer här. Annars får du visa om det var en Malmöbo är. Där kommer han, ja! Du, den här korka tar jag. Ja, hörni, medans Kristoffer läxar upp dem där. Vad i helvete tror du? Vi är alla nära så att man inte ska be en bil följa efter den. Så tänker jag att vi säger tack och hej för idag. Så får ni ha en underbar söndagkväll, en jättefin vecka och så ses vi snart igen. Tack så jättemycket för att ni tittade idag. Jag hoppas det blir kul. Vi ser. Ha det så bra. 79. Var vi på väg?